fosse o on Anchors fosse. E eu vou continuar em castra. Come on.
άμα πώς θα δει τι θα πει. Thank you.
Yeah.
up. Thank you.
Thank you.
50%. Thank you.
그리고 상당히 한 훌륭한 실수 있었어요. 정말 정말 역겹고 그렇게 돌아올 수 있어요.
about 56 on the paper, dus dat is nog een goed plan. Bij de volgende voor Hoffman. Thank you.
Grissaro. Offside.
vet vad som händer. Det kan vara en slag på.
Yeah.
och jag tittar på kameran här. Wow.
sex klister under benskyddet, tror jag.
där, kom igen nu. Vad dömde du ner för då? Berätta. Ja. Precis innan förlåten uppvisades nummer 8, Jonathan Fahre, 2 minuter för att klubba, tid 13.53. Niklas Thorin, jävla fart här. Jag får måla det, jag får skriva. Thank you.
Dankeschön. Der Galaktik-Vorbild. Mundtypisch A, Nummer 23, Andreas Norbert. Der war Nummer 16, Alexander Tiedekow, Nummer 22. Thank you.
Jag tror det kommer mål. Det är så många mål. Det är så många mål. På sättet det skottet gick inte den in. Åh, herregud. Ja, jag tror att då är fri där. Så. Första matchen och matchens livrar var kul. Jag har jobbat.